Elisabeth som är välkomna tillbaka till en ny video. God morgon på er. Nu idag är det midsommar. Jag tillsammans med massa mina vänner utanför YouTube. Och på YouTube ska fira tillsammans. Jag tvättade igår natt. Så att 2:30 hängde jag upp min tvätt på balkongen. Men den är fortfarande inte torr. Så varenda klädesplagg jag på mig är dyngsurt typ. Nu ska i alla fall jag gå ner och möta min kompis Hedvig på ICA hemma hos mig. Så ska vi handla lite av de sista grejerna som behövs till midsommarfirandet. Sen är det dags att börja förbereda när folk kommer. Take a moment att det låter, nu hör inte ni det. Men det låter som att jag typ har så här galonbyxor på mig. För byxorna är blöta, mina lår går ihop. De går emot varandra och det låter bara fett mycket. Skitpinsamt. Plus att mina skogsnisslar. Jag är värd som säger YouTuber, för jag filmar inte när jag handlar. Men jag har sett det förut. Vi har i alla fall bara handlat lite chips. Potatis till en lek. Sopbubblor. Barnet inom oss kände att vi behövde det. Jag ska dricka en Red Bull, lite ballonger till lekar och lite sånt där. Hej, du håller på att locka in kylen. Hola! Nu ska jag få på mig ett face. Jag ska städa lite här hemma. Vad ska jag mer göra? Vad ska jag göra? Kolla hörni, vi har packat allting vi ska med, inte allt än, i en Ullaredskasse. Vi har filtar med oss, jag tänkte att alla måste ha sin flower crown, självklart. Det är en jätterolig påse här, vänta. Med en jäkla massa olika lekgrejer, det här är alltså lekpåsen. Jag har köpt såpbubblor, allting till olika games som ni ska köra. Och jag har fortfarande inte fixat ordning med, ser ut som Ratchet och det är så jäkla kvavt här. Min lilla syster kommer med ett kub som vi fick låna av hennes kompis och thank you. Och alltså jag är så taggad. Så nu är vi här nere, vi har fixat ordning här och nu kommer lite folk som jag tror ni känner igen mig här då. Hello! Hello! Är det bara jag som bloggar då? Ja. Ja, du ska bara gå förbi mig, det är off. Ja. Hej! Jag får väl kvala. Ja, ja. Hedvig. Det är awkward moment att folk som inte träffar varandra ska hälsa på varandra. Oj, oj, oj. Kolla! Men du blåser åt mitt håll. Ja, när jag blåser härifrån så fick jag det bara i ansiktet. Hej! Gör en jätte... Fy satan vad gott. Ja, mitt i bara så här kaos här. Ja, jag vet, men sen, alltså, sen blir vi ju hopp. Ja, det är bra. Jag sitter där längre. Som sagt, vi sitter ner och käkar och mitt i maten, vem kommer inte då? Det här är en flower crown. Hello! Oj, vad sent. Hello. Så att vi ska äta vid. Thomas och de har fortfarande inte fått mat. Sen ska vi sätta igång med lekarna. Fyrkamp blir det, vi kommer inte på en femte lek, men whatever. Börsen har kraschat helt. Alltså så här, punden har bara gått i... Nu kommer Lacka och Thomas mat. Och de är så jävla förbannade för att han är så jävla sen. Där kommer han. Tycker lite synd om dem, jag ska vara helt ärlig. Är ni taggade på mat? Jag ställer aldrig på en online pizza, jävla skit. Oj. Sena som fan. Jätteproducerad. Så, nu står vi här och vi ska förbereda lekarna. Så. Ja, ja. Ja, ja. Hur känns det? Hur känns det? Hur känns det? Vi ska bland annat göra en lek där man ska jucka på varandra. Om ni har sett en del på Facebook som har en ballong emellan ska man bara visa. Så här, här ska jag en ballong. Okej, ställ dig så. Det här är din plats. Nej, du ska ställa. Och pang sa ballongen. Så det är massa sånt där. Det är roligt att vi är så många som inte känner varandra heller. Så vi ska dela upp alla i lag där de inte känner varandra. För att komma varandra närmare genom att jucka på varandra. Han håller Lacky på mig. Han så jättebra. Ja! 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 Mina grannar kommer älska mig efter det här. Jag älskar dem redan. Vi ska Thomas spräcka ballongjäveln. Akta, jag är så rädd! Nu kör vi! Jag hatar ballongsmällar. Oj! Så, nu har vi startat första leken. Eller vi har inte startat än, de håller på att krita sina pennor. Ja, jag har delat in dem i lag i alla fall. Och nu ska de alltså från linjen där, fram hit, stoppa ner pennan i flaskan, upp igen, längst bak, och så vinner man. 3, 2, 1, kör! Jävlar! Åh, Lacky! Oh my god, oh my god! Lacky klarar tillbaka! Kom igen, Riding!
Alltså den blir så helvete för Hedvig. Kom igen Hedvig, ditt lag. Hedvig, åk och sprit tillbaka. Skynd er. Tillbaka, tillbaka, det är okan. En gång till. Ner, kom igen då. Skvatta, skvatta, skvatta. Skvatta. Jotem, kom igen då. Jag det här är så roligt. Hur känns det här borta? Ja, det här är jättejobbigt. Varför det? Jävlar. Åh, satan. Jag är så jävla dålig på det här. Jag är så jävla dålig. Ja, jag tycker jag satt ihop ett kanske lite konstigt lag där. Ser jag nu efterhand. Men vänta, ska inte du vara bra på att pricka saker, tänker jag. Åh, herregud. Kom igen ditt lag, oh my god! Satan! Lag silver har vunnit! Så, första tävlingen är klar och nu är det lag silver som ligger med 1-0. Nu hoppar vi över till nästa lek. Nu fortsätter! Kreor! Nu är det jämnt igen. Fy fan! Så, nu kör vi nästa lek. Fy fan, vad fan är den? Vi har jävla fyllod. In i Stibergsbuskar där liksom. Buskar, inte buskar. Var är den? Kom igen då Lucky, de är före dig. De är långt före. Kom igen Lucky, du ska tillbaka. Kom igen nu. Hörrni, nu är ni så jämna. Bollen är där. Lag rött har vunnit. Man ska ta en ballong från trädet. Ni är team röd och team silver. Ni ser vilken ni ska ta. Sen ska ni alltså ta den här ballongen. Knyta fast att ballongen hänger som en pungkula framför er. En gigantisk jävla pung. Jag vet inte, vi saknar en ballong. Nej, ja, men den har Becka. Sådär. Sen kommer ni ställa er som förut. Här borta. Sen är jag till start. För första... Ingen lyssnar på mig. Kör! Jucka på! Kom igen nu! Åh gud, får ni slänga ut sånt här på YouTube? Kör! Vi kommer inte att göra det båda! Kör så här! Kör! Håll och bara... Sträng! Kom igen, kom igen! Kör! Jucka, Thomas! Thomas, kör! Jucka då! Jucka! Jucka! Ni får jucka! Nej, det är så brillig som det här! Det är mina, skjuts iväg! Kom igen nu! Jucka! Kom igen nu! Så! Får jag
Jag kände att vi hade bästa taktiken alltså. Ja, men alltså grejen var att vi gjorde den här. Alltså vi, det ballongen var typ här. Och så bara boom. Så hörni, jag hoppas att ni tycker det var lika underhållande som jag tycker. Nu ska vi sätta oss, jag tror vi ska göra lite efterrätt. Jag glömde filma det, men vi har käkat glass som efterrätt. Och nu ska vi spela kub. Alltså kan vi få den uppkörd i hörnet? Ja, alltså man får inte stå bakom. Åh, oh, vad nära! Fan! Jäklar! Kom igen! Hej! Jag är så jävla bra på allt alltså! Men det är så. Nej. Hej Felicia! Bästa kvällen! Alltså, skitrolig kväll. Vad fan skulle jag gjort utan den här kvällen? Alltså, jag skulle leta hem i min säng. Ja, det skulle. Det här var live från Lucky Doris och Thomas Sekelius. Idag står vi här och spelar kubb och det går skit för mitt lag, men det går bra för Lucky Doris lag. Fy fan säger jag, in and out. Hej då från Thomas Sekelius och Lucky Doris. Hörrni, nu tänkte jag faktiskt ta dagens fråga. Och det är väldigt många som undrar om det här med TubeCon, vart vi kommer vara allting. All information om TubeCon länkar jag ner i beskrivningen, vilka städer vi ska till. Och hörrni, det är jättemånga som bara, varför kommer ni inte dit, varför kommer ni inte dit? Alltså i mina öron så kan det låta ganska otacksamt när vi har kämpat stenhårt, framförallt de som jobbar bakom TubeCon, att kunna åka till så många städer vi bara kan. Den här gången så är de här städerna som står på listan och jag kommer komma till alla förutom Lidköping. Varför jag inte kommer dit är för att jag ska på Justin Bieber-konsert som jag har planerat hur länge som helst. Det kanske finns en stad som ligger i närheten av dig som du kan åka till. Anledningen är för att alla kan inte alltid åka till Stockholm. Så det är någonting TubeCon har tänkt på och det tycker jag är skitkul. Så att jag hoppas att vi ses på TubeCon. Och hörni, glöm inte att älska er, så ses vi i nästa video. Bye!